Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Voxnäsmacken. Tvätta i Värmlands nyaste biltvätt. Då var det derbydags igen i innebandyns Allsvenskan södra, mellan Karlstad och Skoghall. Sist i Hammarö Arena så kom det över 900 personer och kvällens publiksiffra i Karlstad innebandy arena skrevs till 720 personer. Men stämningen var hög i hallen och lagen spelade bra och spännande innebandy. Första chansen framför mål hade Kevin Björkström i Karlstad. Och 1-0 blev det här när Tom Colling slår till från högerkanten på pass från Erik Nilsson Allansson. 4-0-5 in i första perioden. Och 2-0 är inte långt borta efter Simon Sjögrens ribbträff på ett frislag. Skoghall får en chans framför mål när Marcus Hedlund passar bak till Daniel Ed som inte riktigt får till avslutet. Och här är Jonas Wiberg i Karlstad utvisad för nick och Skoghall spelar powerplay. Andreas Jansson snappar upp bollen och sätter 1-1 med ett välriktat skott. 9-26 in i första perioden. Och det här fina passet från Kevin Björkström, ja det borde kanske Gonzales Palm ha gjort något bättre med. Efter en misslyckad brytning av Simon Sjögren så får Andreas Jansson tag i bollen och gör sitt andra mål för kvällen. 1-2 till Skoghall efter 14-02. Och strax innan periodvilan så har lagkaptenen i Skoghall Oskar Thorén den här skottchansen. I början av andra perioden så får Skoghalls Johan Palmqvist den här chansen precis framför Karlstadmålet. Adam Rundqvist är där och provar skott också. Och efter ett resultatlöst powerplay så kommer den utvisade Daniel Gonzales Palm in och gör 2-2 på det här viset. Väldigt kort efter avtjänad utvisning. Assist av Jonas Linder 5-25 in i andra perioden. Och dryga minuten senare så tar Karlstad ledningen igen med 3-2 genom mål av Kevin Björkström på assist från Adam Colling. Men Skoghall kommer snabbt tillbaka och Andreas Jansson styr in sitt tredje mål på passning från Per Hallerstedt. 3-3 efter 7.54 i andra. Och här efter 9.35 så kan ju bara inte Kevin Björkström missa mål på kalaspassningen från Adam Colling. Kevins andra mål och Karlstad är åter i ledning med 4-3. Skoghalls målvakt Daniel Friberg spelade bra under kvällen. Här räddar han skott från Wiberg. En chans från Gonzales Palm. Och senare räddar han även den här jättechansen från Kevin Björkström. Och skottet här från Erik Nilsson Allansson. Men trots storspel i mål så kunde inte Friberg stå emot omarkerade Simon Sjögrens skott. Mitt framför mål på pass från Jesper Colling. 5-3 till Karlstad, bara 9 sekunder från pausvilan. Tredje perioden börjar med ett par chanser för Karlstad från Sebastian Lie och Kevin Björkström. Och just Kevin Björkström blev utvisad här efter en otillåten trängning av Skoghalls Oskar Thorén. Och i Skoghalls powerplay så gjorde Andreas Jansson sitt och Skoghalls fjärde mål på det här viset. Assist från Marcus Pontusson och reduceringsmålet fram till 5-4 kom 7-10 in i den tredje perioden. Karlstad svarade med att öka på ledningen till 6-4 genom det här samarbetet mellan bröderna Adam och Tom Colling bara 2 minuter efter Skoghalls reducering. Skoghall kämpar på och fortsätter att utmana Karlstad. Här reducerar Marcus Hedlund till 6-5 på pass från Emil Johansson, 11-34 in i tredje.
och lagkaptenen Erik Nilsson Allason ökar här på Karlstads ledning till 7-5 med det här fina skottet från distans. Kevin Björkström får assistpoängen och målet kom 14-57 i tredje. Skogal krigar vidare och här lyckas lagkaptenen Oskar Thorén pricka rätt till 7-6, 15-52 in i tredje perioden. Skogal tar då ut målvakten och spelar 6-5 och 18-17 in i tredje, så resulterar det i en kvittering när Oskar Thorén gör 7-7 på pass från Albin Englöv. Och bara 10 sekunder innan den tredje perioden är slut så har Kevin Björkström detta gyllene läge att avgöra hela matchen. Men istället så går matchen till förlängning. I förlängningen så spelar Karlstad stora delar utan målvakt för att försöka erövra den extra poängen. Men det lyckas inte om matchen slutar oavgjort. 7-7. Ja, hur kändes det där? Ja, som det såg ut nu när de leder med 2 mål så kämpar vi oss tillbaka och gör 2. Thorén går in med 2 livsviktiga poäng och det kan göra att de poängen är extremt viktiga för oss framförallt. Vi krigar för varenda poäng i den här serien. Så. Och du hade lite målfest där ute? Ja, det blev så. Det blev nog lätta. Niklas kanske inte var nöjd med någon av dem där, men alltid skönt att göra mål och bidra. Vad tror ni om framtiden då? Vi har ju gjort det bra på bortaplan och gjort extremt dåligt på hemmaplan. Så jag hoppas vi kan ta med oss det här som vi gör på bortaplan och kriga till oss poängen. För det visar vi idag att vi krigar mot ett bra lag som Karlstad. Så om vi fortsätter så här så tycker jag vi ska kunna klara oss kvar i den här serien. Hur känns det att hålla jämna steg med ärkerivalen? Ja, det är lite bittrare, eller bättre minne nu än vad det var senast ute på vår hemmaplan 12-4. Så självklart känns det som ett steg i rätt riktning för oss. Ja, derby igen idag i Karlstad. Ja, det var en roligare match än förra matchen tycker jag. Det känns som en seger. Visst, det är en poäng, men det är inga 12-4 i röven, utan det är 6-6. Så bra. Vad tar du med dig från matchen? Ja, en poäng framförallt. Sen så stort hjärta. Och, spelar vi så här så då vinner vi vilka lag som helst. Det har vi visat och det är kul att få visa hemmapubliken med bortaplan, men Hammarfolket och Karlstadfolket att vi kan spela innebandy. Och det tar jag med mig också, att vi får visa upp våran produkt. Ni är ju, spelar ju bättre på bortaplan. Vad ser du inför framtiden? Ja, vi får åka buss till hemmamatcher och så spela i rött, tror jag. Det är nog det som är nyckeln, tror jag. Nej, jag vet inte. Man kan inte säga något. Jag vet faktiskt inte. Nej. Men vad tror du om bottenstriden här då? Ja, nu har vi en ny match på söndag igen, så det spelar vi så här så tar vi 3 poäng där, men torskar vi, då är vi där nere igen. Liksom. Det är så jäkla jämnt, det är ju samma sak i toppen. Det är jämnt och det är en bra serie, alla lag är bra. Så vi gäller att verkligen spela så här alla matcher, då hänger vi kvar. Spelar vi inte så här, då hänger vi inte kvar. Så är det. Så är det med inramningen? Ja, roligt, nu var det inte 900 pers här, men det var ju ändå 600 kanske, något sådär. Så det var ju en derbyfight, det var ju krig på plan och det är så det ska vara i derbyn. Så det var kul att få visa upp det, tycker jag. Det var bra. Ja, vad känner du efter matchen? 2 förlorade poäng. Det är väl inte svårare än så egentligen. Det är 2 torskade poäng och inte så mycket mer. Vad hade du för förväntningar inför matchen? Nej, men vi får ju inte glömma heller att vi kommer från 3 torsk, har spelat väldigt dåligt 3 matcher och samtidigt får man ju ändå ge Skogal att de sliter som djur och de har ju slagit Kalmarsund, Varberg. Så att de har ju hittat ett spel mot de bättre lagen, om man säger. Och det ska man ju inte ta ifrån dem. De gör ju liksom grejerna bra, men det är inte okej att spela kryss här mot ett lag som ligger på nedflyttningsplats. Så enkelt där. Ni har det tungt på hemmaplan? Ja, det är väl bara en oavgjord, en torsk och resten vinster också. Så att det är mer spelet som har hackat kanske, om man säger så. Vi har ju tagit en del poäng hit och dit och vi ligger fortfarande med för den där fjärdeplatsen, så är det ju. Men det är just det där att spelet har hackat mer än kanske resultaten, om man säger. Och du fick göra några mål här också? Ja, så är det ju. Men jag ska samtidigt ha gjort ett med 2-3 minuter kvar också. Så att, nej, det spelar liksom ingen roll när vi bara får ett poäng. För sådana här matcher måste vi vinna, det är ingen snack om saken. Kör du på framtiden här nu då och era chanser att kvala uppåt? Nej, vi ligger ju med där. Jag vet inte hur det har gått i de andra matcherna och lite så, men vi vill ju till kval. Det vore ju liksom, det hoppas jag alla lag i hela serien vill. Vad fan, det är väl därför man spelar, för att få spela i högsta serien. Så att vi är klart att vi vill till kval, men vi måste snappa upp för
För nej, det här var ju inte okej. Hur är känslan att spela en sån här match då, när Skoghall och det derby? Men det är klart det är roligt. Det är en del folk, det är väl inte riktigt så mycket folk som det var i SSL när vi var där. Men det kommer mycket folk och många hejar på oss. Och, ja, det är synd vi inte kan vinna. Och, vi är ju nära när det är 10 sekunder kvar att avgöra. Och, nej, men det är klart det är surt. Men ja, vi bröt förlustsviten även om vi inte vann matchen om man säger. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Voxnäsmacken. Tvätta i Värmlands nyaste biltvätt.